Nahar gjorde topplopp bakom Montrack Piraten i Allgodskotts minne, Kevin Svedlund, första man hos Stallberg. Vad säger ni? Nej, jag var jättenöjd med hästen. Han gjorde extremt bra lopp. Är ni lite överraskad över hans kanske inte kapacitet, men han är ändå 11 år gammal och visar så otroligt fina prestationer på tävlingsbanorna? Ja, så han kan ju vara lite ojämn av sig, men jag tycker han visar sig väldigt fin nu i år, nästan varje start. Elitloppet har han ju vunnit. Hör han hemma där i år igen, tycker du? Ja, det tycker jag. Så han visar ju, han gick en jättefin tid idag och tredje spår nästan hela sista varvet. Så det är självklart att han ska kunna vara med där.